allihopa och välkomna till Lönskogis, den svenska programserien för alla som älskar spel, och det är jag som är Siffer. Och jag tänkte nu, till börja med så ska jag nämna en sak som är lite tråkig. Jag kommer nämligen inte streama från Arlan den här gången, och det kommer alltså inte bli någon Starcraft 2-turnering att följa på streamen. Lite trist, men så är det. Vi får helt enkelt vänta till nästa Arlan, så kommer jag återigen med Starcraft 2. Men det var det, och då ska vi då gå vidare på det som lördagsgodis, den helgens program, kommer handla om, ska jag säga. Och det är nämligen så här att jag blev lite kär i ett spel nämligen. Och det är inte vilket spel som helst, det är EverQuest Next. Jag började kolla då i början av augusti, började kolla lite på klipp från EverQuest Next. Och det man faktiskt nämner på SOEs panel när man då tar in spelare som får sitta med och se, och när man presenterar vissa saker till spelet, så är det fantastiskt att höra det här. De har kommit med väldigt mycket nya grejer till genren, just MMORPGs, och som är fantastiska. Jag hoppas ju att många av de här är lika fantastiska som man säger, men är de hälften så fantastiska som de säger, så kommer de fortfarande vara bra. Det är väldigt många grejer som jag ser fram emot här. Jag är ju en väldigt gammal MMORPG-spelare som spelade väldigt mycket när det var Sandbox-liren som fanns ute då, som första EverQuest och så vidare, som SVG, Star Wars Galaxies och ja, och flera utav dem. Och man ska säga att SOE har alltid varit företag som faktiskt har lockat mig mycket, men som på senare år kanske inte har varit de som har levererat de bästa produkterna. Lite tråkigt men sant. Men med EverQuest Next så låter det som de är på väg tillbaka och faktiskt försöker förändra MMORPG-genren en gång för alla. Hur man kommer göra det, jag ska bara gå in på vissa små saker. Ni som vill veta mer om det här och gå djupare in på det jag säger, ska helt klart gå in på EverQuest Next YouTube-sida och följa deras klipp där. Och se de här långa klippen när de faktiskt går igenom de här sakerna till spelet. Det som är fantastiskt i alla fall, som jag tänkte ta, det är nämligen så här att man har byggt det spelet utav väldigt, väldigt små kuber, ska man säga, som är förstörelsebara. Alltså det går att förstöra allting i spelet. Allting går att förstöra i spelet, vilket är väldigt fantastiskt. Man beskriver det ju så att det är en form av Minecraft, kan man säga. Och Minecraft vet ju de flesta vad det är för spel. Du ska praktiskt taget då kunna ta en sån här hacka, och så ska du kunna hacka dig ner i marken. Det är inte bara det att du kan hacka dig ner i marken. Man bygger också spelet på att man har flera lager. Alltså till att börja med så kanske du har en gruva du kan komma ner i. Efter det så kommer du ner ännu längre, och till slut så kommer du ner till mitten på planeten. Eller ja, eller mitten då på den här jorden, där allting är eld och så vidare. Fantastiskt roligt att se att man försöker bygga på det sättet. Det är något som ser väldigt otroligt bra ut, och vi får hoppas att de håller sig till det. De säger också, eftersom de har de här små brickorna, så kommer det bli väldigt lätt för dem att bygga upp världen igen. Vilket är bra, måste jag säga. Det skulle vara väldigt tråkigt om alla gick havoc där och slog ner allting och det fanns egentligen ingenting kvar. Kanske inte skulle vara så himla bra för spelet. Men i alla fall, det är fantastiskt att det ser fantastiskt ut när man just ser de här striderna och sånt, att de slåss väldigt mycket. Det går sönder mycket saker, det går verkligen att se att det strid har varit. Något som kanske inte just nu finns i MMORPG-genren så mycket. Fantastiskt. För att nämna lite mera, så kommer det finnas väldigt, väldigt mycket klasser till spelet, och det kommer vara multiklasser. Du kan praktiskt taget bygga din karaktär hur du vill och hur du känner att du vill spela. Något som jag tycker är väldigt skönt att se att det återigen kommer tillbaka, för det har funnits i många MMORPGs tidigare, men har tagits bort mer och mer. Jag tycker det är skönt att det kommer tillbaka. Fantastiskt roligt. Man ska också säga, när man jobbar med karaktären, så får karaktären att bli väldigt levande på ett sätt som kommer tilltala roleplays ganska mycket också. Kanske inte är något som intresserar de flesta spelarna, men i alla fall, det kommer nog också ge ett sken av att spelet ser vackert ut, och det är väldigt skönt just när man sitter och spelar, att karaktären ser väldigt levande ut.
För övrigt, ja, vad ska vi mer gå in på? Ja, något som jag tyckte också var väldigt intressant när de pratade var det här med rallying calls. Alltså att du kommer kunna påverka världen. Och det är inte nämligen så att det påverkar världen bara just då. Rallying calls är att alla får ett liknande quest som kommer löpa över några månader. Och det är egentligen i exemplet de tar upp då så är det en liten by som man börjar bygga upp. Och du kommer göra olika quests då, då. Den som är crafter kommer hjälpa till att crafta i byn. Den som är till exempel krigare kommer gå ut i skogen och försöka ta bort de här fienderna som finns ute i skogen. Något som är fantastiskt med det här med fienderna är att fienderna är praktiskt taget AI när ändrad i spelet så pass mycket. Så fienderna kommer ha några saker som de är intresserade av. Det exempel man tar är orks till exempel, som då tycker om guld. De tycker om att plundra folk och de tycker om kanske ödsliga vägar. Där de inte tycker om är städer och få stryk till exempel. Och där det är mycket rörelse och så. Så där kommer de inte vilja vara. Det betyder alltså att AI kommer styra vart de här monstren placerar sig. Och eftersom världen kommer förändras så kommer det också göra att de här mobsen kommer flytta på sig till de ställena som de faktiskt tycker om. Men för att återgå till rallying calls, det som är intressant är då, vi säger att ni går ut i skogen, ni är krigare och ni börjar slå de här orkerna och orkerna börjar flytta på sig, så kan det egentligen påverka så att staden kan växa. Eller till exempel att ni slår så mycket på de orkerna så de vill slåss tillbaka, vilket gör att det blir ett litet krig där mitt uppe i alltihopa. Rallying calls kommer hela tiden förändras och det kommer betyda vad du gör och du vet egentligen inte vad du triggar. Det kanske blir en stor stad i slutet av det här, en stor borg som kommer växa upp. Eller också så kanske den blir raserad utav orks och andra fiender som kommer och röjer mot den här staden. Hur som helst så kommer världen förändras över tid. Så när du kommer att återberätta din historia till någon som nyss har börjat spela, så har det hänt väldigt, väldigt mycket. Och du kan återberätta att världen har förändrats och det här fanns inte förut. Den här staden fanns inte förut, men den finns nu på grund av det här och det här och det här. Något som är ganska fantastiskt. Något som jag tycker att det med RPG handlar om, att man faktiskt ska kunna leva i världen och förändra världen och faktiskt kunna gå tillbaka och berätta sin historia om världen, att man faktiskt har sett en förändring. Många andra spel är ju inte så himla förändrade. De förändras med expansioner. Det här spelet kommer förändras mer med hur du spelar och vad spelarna gör. Men för att helt enkelt göra någonting mera i dagens program, förutom att bara sitta och bladdra på här om EverQuest Next, men jag tycker helt klart att ni ska titta upp det. Ni som inte har spelat de här gamla MMORPG-serna, testa. Testa att spela ett sånt där MMORPG och hur som helst, håll ögonen på EverQuest Next. Jag tror det kommer bli en väldigt stor succé när det kommer. Jag tror de är på rätt väg. Jag tror de håller på att försöka påverka MMORPG-scenen till rätt... Vad ska vi säga? I rätt riktning ska vi säga. Men hur som helst, jag tänkte vi skulle hoppa in i ett spel nu. Och det här är EverQuest 2 jag tänkte vi skulle titta på. Eftersom nu vi kan inte kolla så mycket på EverQuest Next. Det finns egentligen bara små filmer. Det finns egentligen inte så mycket mera att ta del av där ännu. Dock ska sägas till i jul så kommer det faktiskt släppas någonting till EverQuest Next. Och det är ett spel faktiskt. Det kommer heta EverQuest Next Landmark. Och Landmark är något som handlar om att du kommer egentligen släppas ut i världen. Du får en liten flagga eller vad man ska säga, där du faktiskt kan springa ut och ta din lilla mark i spelet. Och där du faktiskt får verktyg utav företaget SOE och börja bygga upp någonting som sedan kan hamna i spelet. Beroende på hur andra spelare tycker du det ser ut och hur snyggt du har byggt och så vidare, så kommer de här sakerna kunna användas in i spelet och du kommer faktiskt till och med kunna tjäna pengar på det här. Något som är fantastiskt att man tillåter spelarna vara med så mycket i och påverka då spelet fortfarande håller på att byggas upp. Så det är någonting ni kan hålla koll på i jul om ni är intresserade. EverQuest Landmark, och det kommer vara en form av Minecraft i spelet då innan. Men i alla fall, vi ska hoppa in i EverQuest 2 nu och så kommer vi prata vidare lite om EverQuest. Ja, hej allihopa och välkomna in i EverQuest 2 då. Och EverQuest 2 som jag tänkte vi skulle titta lite närmare på. Nu får ni ursäkta om det kommer lagga lite när jag spelar, för det är nämligen så här att jag har nyss laddat ner det här spelet och det är free to play. Betyder att du kan spela hela vägen upp till 90 nu då,
free. Det, dock är det så att det spelet, det går väldigt fort att ladda ner och så. Men sen är det så att de här assets alltså installeras under tiden du spelar, så att det kommer gå lite segt då och då. Som ni ser, ja, nu vet jag att nu kanske han har laddat ner alla assets. Nej, du ser, den kommer den här dinosaurien igång som springer nere. Och så ser vi vad den håller på med att ladda ner den nere då. Men i alla fall, vi ska hoppa in och titta lite på spelet nu då. Och du har då, först du får välja din klass. Och det betyder alltså att du har fyra olika huvudklasser. Du har fighter, du har priest, och du har mage, och du har scout. Och det är egentligen där det handlar om, är att du är tank, healer, ja, spellcaster, DPS. Och sen är det melee DPS här med scout-delen då. Sen finns det lite hybridare klasser då, som till exempel ranger, som är någon form av både och då. Men i alla fall, det jag tänkte vi skulle kolla på nu då, det jag kommer kolla på då, är en fighter. Och som ni ser här då, de är fighter, så finns det olika andra klasser inne i den här huvudklassen. Så finns det då Guardian, Berserker, Monk, Bruiser, Shadow Knight och Paladin. Ungefär samma på de andra, jag kommer inte gå in på dem så djupt nu då. Men det är nämligen så det utspelar sig i det här spelet, att du kan välja då subklasser neråt i din huvudklass. Men vi kommer gå på en Berserker, för vi kommer försöka spela lite tuffare här och lite warrior-aktigt. Vet inte varför, den bara kände för det just nu. Och sen har du då, när du ska välja din ras, har du alltså tre olika factions egentligen, ska vi säga. Du har en god faktion som består av dvärgar och feer och så vidare. Feer var faktiskt det första jag spelade, jag spelade för väldigt länge sedan. Jag tror det var när EverQuest 2 just hade släppts. Neutral finns ju också då. Och Free Blood då, det är den enda rasen här som inte går att välja som free to play. Då måste du vara månadsbetalande för att ha chansen att välja den. Sen har du då en mörkare evil del då. Och jag tänkte att vi ska spela som ork. Och vi ska inte vara kvinna, vi ska vara man. Och då har du något som heter Alternate Appearance här då. Och det är att du kan då se olika ut. Jag tror det var någonting med att det här spelet släpptes på den asiatiska marknaden, och man ville ha utseendet att se lite annorlunda ut. Och då får man dem se mer ja, speciella ut helt enkelt där. Och jag tänkte att vi ska spela som en ork som vi är vana att se dem helt enkelt. Och där är väl då mer vad jag tänker på som ork. Och vi går vidare helt enkelt. Då har vi våran ork här då. Och man kan egentligen ändra på ganska mycket. Kan ändra hur skinnet ska se ut, hudfärgen, och du kan size. Och nu är minst, vi ska vara störst, vi ska vara stora, stor och kraftig kille. Förutom det så tror jag att vi kan head randomize. Vi gör lite sådär. Jaha, okej, det ändrar ju typ bara öron. Det känns som cheeks, sådär, chin. Det är inte så viktigt när det gäller lite tänder kan vi ha. Näsan, ja, jag vet inte, det känns inte som det ändrar så himla mycket. Håret däremot ser ju faktiskt för jäkligt ut. Spikar i skallen. Ja, vet inte. Usch. Vilka fula friller. Nej. Ingen slick och grej. Ja. Vi får ta något bara här. Kom igen, ge oss någonting så ser nog så när. Ja, så där, det blir jättebra. Åh, vad ful jag är. Perfekt. Man ska vara ful när man är ork. Men nu, vänta nu. Fick vi... Ja, det är inte nu. Okej, välja namn kommer sen. Neriak, den staden vi kommer börja i då. Det står lite om den här, men vi kommer inte läsa så mycket. Vi ska hinna spela lite också. Och då ska vi ta ett namn. Siffer. Blir väl jättebra. Freeport. Vi kan ju ta någon av de här bara som är lite medium nu, så vi kanske förhoppningsvis ser lite folk. Jag vet inte hur mycket folk som är inne i spelet nu, men jag vet att det var EverQuest har väldigt stor fanbas ska sägas, och det finns väldigt många som spelar EverQuest också. Jag tänkte att skulle visa en ganska rolig grej här också, så när vi kommer in här nu då. Men det kommer vi nog kunna få se nu.
Okej. Vi gör så då. Vi tar bort det här och sen acceptar vi det där. Okej, jag ska visa lite grej nu då som är lite coolt då, som SVE har gjort, som också kommer komma då. Det är vid Quest Next antar jag. Just det, nu stängde vi av den där. Vi ska sätta på den där igen. Som ni ser här då har ni ju... Ja, vänta. Här har ni min feja. Helt enkelt. Ja, alltså vi går in i options istället på det där, för det där kommer bara bli jättejobbigt att sitta och titta på. Kan vi inte lägga den där bilden där uppe istället? Kan vi lägga den där eller någonting. Så. Vart det bra? Nej, 17. Lägg dig. Lägg dig här borta. Så. Nej, okej. Okay. Skitsamma då. Ligg kvar. Jag ska visa nu i alla fall. Som ni ser här då, det här är något som SOE har gjort, och det betyder alltså att SOE emote kan man säga, enable, och nu är den enablad och du ser att den rör sig runt min mun, näsa, ögon och ögonbryn. Och det betyder att nu rör jag på ögonbrynen, så rör jag min gubbe på ögonbrynen. Blinkar jag, så blinkar gubben. Gapar gubben, så ni förstår vad jag menar. Lite fränt egentligen sådär. Hänger jag inte med om du gör kanske så här då, men den hänger med om du tycks jag berör på huvudet lite sagt. Och nu är väl kameran kanske lite, jag sätter mig lite rakare här. Okej, nu håller jag på att ladda ner som sagt. Jag sa att du kunde lagga lite, men det är som ni ser. Den rör på huvudet och du kan nicka och du kan skaka på huvudet. Nej då. Okej. Nu kör vi vidare, nu ska vi testa spelet lite. Men det där är en lite cool grej som kommer alltså komma in där också då. Vi ska se, grafiken, den stannar jag faktiskt upp förut här. Vi ska se om jag fortfarande är så uppstannad. Ja, extrem, bra. Sen är väl det kanske inte det bästa när vi håller på att ladda ner. Men staksamma. Vi kör på det just nu då. Grafiken, jag vet inte vad man ska säga. Det är väl skaplig för sin tid. 6-7 år gammalt, säkert 7. Kanske till 8 nu, jag vet faktiskt inte. Men det är ett ganska gammalt spel. Och nu har vi då Quest som vi ska ut och se. Slay different types of creatures. Ja, men då gör vi det. Vi behöver typ hoppa på några här. Alltså. Vi tar några... Okej, combat. Alltså, de där vill jag ju... Kan jag få... Kan man stänga av dem där på något sätt? Det är inte så roligt att se dem där hela tiden. Ja, sak samma, jag får väl ta sen då. Men vi testar lite combat här, för ni ser hur det ser ut. Då har du då en auto-attack här nere. Och sen har du ju då en range-attack då, en berserker. Och sen har du ju en då rapture som är din melee-attack, din specialer just nu då. Vi ska väl börja med lite range då. Ja, han anföll mig direkt där. Okej, men vi slår ner han. Som ni ser då, där fick vi ner en utav dem. Okej, vi kör igen. De märker direkt ner på dem. Alltså det där måste vara typ att de är lite buggade kanske. Men, oj, kolla. Pressure chest. Det är lite intressant. Fick vi loopa en gång då. Och som ni ser, hela tiden när jag pratar så rör den där gubben på munnen där uppe. Det betyder alltså att... Oj! Vad var det? Inventory. Vart var det där då? Men, vänta, vad är det här? Berserker Battle Axe. Ja, men det är ju det jag har på. Va? Jag vet inte. Jag fick upp alla de här väskorna på en och samma gång här, men... Ja. App, där var den ju! Vi tror på mig själv. Level 2, men jag är väl inte level 2 än va? Nej, level 1. Okej, men då kan vi alltså, fick vi någonting som vi kan lära oss där. Det var lite intressant. Okej, men som ni ser då, om jag till exempel skulle möta någon kille här då som jag vill snacka med, så betyder det att han kommer se mina emotes och så vidare. Ja, men slå ner då. Såja, bra. Och sen är det då loota som vanligt. Ja, det är egentligen samma sak som i övriga MMOs. Men ni förstår att
kanske skiljer sig lite det här spelet och men de har ändå försökt göra lite roliga grejer, det måste jag säga. Och det är ju någonting jag tycker är lite intressant är ju med emote-grejen. Och försöker faktiskt förändra lite att det blir lite mer speciellt och vara med din karaktär i spelet. Och sen får du ursäkta lagget, men som sagt, den håller fortfarande på att ladda ner de här grejerna till spelet. Vad jobbig han var som det är då. Slå ner, så, bra. Det fanns ingen att loota på honom. Eller? Jo, det fanns det visst det. Jaha, ja, okej. Jag hade visst redan loota honom. Så jag går in i den här grottan här inne. Jag vet att det finns en kille här inne och slå ner. Så vi ska gå in och ta honom på en gång. Kanske blir det ett svårt fight, men intressant för oss. Ja, ah, heavy stone. Vad är det här då? Mining. Okej, då gör vi det. You have unread mail. Ja du. Mail. Alltså, man är ju inte så hemma på det här, så jag vet inte vart den där mailen är just nu. Sak samma. Jag får försöka komma på. Du kan ju också sprinta med den här gubben. Men här ser vi, här kommer några stycken killar, level 3. De går in och typ röjer den där som jag tänkte ta, så då får jag väl dra härifrån då. Men då kan vi använda sprinten, får ni se där. Här är min sprint, då kan jag springa lite snabbare. Den håller ju bara under ett visst antal sekunder, sen försvinner den. Men som ni ser, jag har sprungit ganska länge här ändå. Och sen får ni ursäkta lagget igen då. Men nej, det var börjar bli lite högre leveler. Ja, men vänta, de här kan vi ta. Okej, nu. Får se, den är lite svårare också. Får se om vi överlever den här fighten. Kan inte vara allt för svårt här i början, men sopa till den där nu. Ser bra ut i alla fall. Det ser inte ut som att jag förlorar så mycket liv på det här. Men i alla fall, de här grejerna och som jag säger, EverQuest Next, väldigt intresserad av att se hur det kommer bli på grund av att det finns väldigt många nya grejer in i MMO-genren som jag tycker är fantastiska och som jag verkligen vill se hur bra de kommer funka. Shop, okej. Jag nämner ju några av de sakerna som jag ser som så här. Fällord. Okej, fick jag ingenting att göra. Ja, okej. Ja, jag fick grejer av det där i alla fall. Så vet jag inte riktigt vad jag ska använda det till än. Jag kan säga att det här är på tok för länge sedan jag spelade det här spelet. Och börjar bli gammal och senil. Har jag inte anfallit nu? Det är lite synd att det laggar så mycket, men som jag säger, den där dinosaurien, han springer hela tiden och det ska bli skönt när han slutar springa, då kommer det här spelet flyta bra mycket bättre. Men visst, det är väl skönt att man kan börja lira igen direkt liksom och kommer in så man inte behöver sitta och vänta på den här. För det gick väldigt, väldigt fort på ner spelet och börja spela på en gång egentligen, så det var ju absolut inte länge för att installera det här. Jag tror jag pratar om några minuter, ärligt talat, så att det var ju väldigt skönt, men sen får man väl inte så himla roligt att ha lagget kanske då. Men hur som helst, det är väldigt mycket material som har hänt under de här 6, 7, 8 åren, vad det nu är. Så att fantastiskt mycket att göra i spelet också. Se, nu börjar jag faktiskt ta dem ganska lätt här. Vi ser, jag kanske kan köra i alla fall tills jag levlar, och där levlar jag faktiskt. Då level 2. Okej, okay, där ser vi. Okej, okay, jag har levelat upp. See key to open up the character. Okej, okay, då ska vi göra det då. Och det vi kan se här då. Jag vet inte, någon som blinkar och piper. Okej, okay, new abilities. Ah, ja, men jättebra. Ska se här.
Man kanske egentligen skulle ha läst dem, men det är som vanligt, alltså pallar liksom inte riktigt. Aggression, okej. Okay. Gen. Okej, okay. Adventure combat, avoidance, okej. Okay. Här ser vi mina stats i alla fall. Det finns ju en hel del här då. Auto inventory. Okej. Okej, här har vi advancements. Okej, okay, då ska vi se. Character development. Advancement. Okej, okay, det här är också nu alltså. Bean boom, trade skills, precis, precis. Berserker, okej. Okay. Okej, okay, jag har inga unassigned points här inte i alla fall. Så det betyder att jag fick inga poängen. Det här kanske man får lite senare då. Men hur som helst så... Nu har jag ju faktiskt fått en grej i väskan där. Så du, vi ska kolla på det här, för det kommer ni ihåg. Scribe. Okej, okay, där ser vi. Då fick vi någonting här nere. Så kan man stänga dem här automatiskt också liksom och göra bara... Ja, sådär. Ja, men vad bra. Då ser vi att vi fick någonting som är body check. Throws target back. Okej, okay, det är typ som en någon såhär stuns target. Ja, stunnar och femman då. Berserker Rage. Okej, okay, det här är nu typ någon Berserker Rage. Okej, okay. Ja men... Alltså jag vill få bort dem här. Vart stänger vi av dem då? Så jag tror. Ah, ja. Lever med dem en stund då. Till. Okej, okay, vi ska se. Om vi då går i rage här. Okej, det var någon sån här collection man kan hoppa samman på. Det finns hur mycket som helst. Synd bara att man inte riktigt hänger med på vad man gör kanske, men... Jag vet egentligen inte... Jag använder den där. Okej. Ha. Oj, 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 kolla, så där ska det se ut. Man kan väl dubbelklicka dem, hoppas jag. Oj då, det var inte så himla bra. Jag är tillbaka sen då. Jag stannade den. Ja, nu börjar hända lite grejer. Man slåss i alla fall. Men jag tänkte bara att vi skulle levela upp typ en level då. För jag tänkte sitta och spela det här nu då. Men som helst, det blir kul att se lite. Bara för att få lite med just det. Prata om då det som är Quest Next. Men som jag säger till nästa gång så tänkte jag att vi återgår då till SP-Tor. Och då ska jag faktiskt kolla lite närmare på min PowerTech. Något som jag hoppas att några kommer vilja se då, då. För jag har en liten alternativ bild där som jag gärna visar upp. Och det är bara det att problemet som finns nu då, är att gearet inte riktigt är där. Och då kör vi ett litet avbräck just nu. Och helt enkelt prata lite med Quest Next. Då jag faktiskt ville nämna det. Eftersom det ser så himla intressant ut. Jag tror fler kommer tycka likadant. Nämligen väl då titta på klippen därifrån och få höra vad de hade att säga på SOE. Men i alla fall som ni har sett då, då och ni ser min fina
mitt fina face här då, då, då jag ska försöka, ska se, kan vi förstora upp den här kanske, så får du se mig ännu mer fina face här. Ha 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 ha. Precis, och inte så himla bra kanske, men det är i alla fall, ni förstår idén, väldigt lätt, det är bara att sätta igång det egentligen, så är det igång. Och då säger jag hej då och siffer out helt enkelt.